Detta heliga evangelium står skrivet hos evangelisten Lukas. Det hände i de dagar att det utgick befaling från kejsar Augustus om att hela världen skulle inskrivas i mantal. Detta mantal var det första och blev hållt mens Quirinius var stadthåller i Syria. Och alla drog av sted för att låta sig inskriva vär till sin by. Så drog det också Josef från Nazaret i Galilea upp till Judea, till Davids by Betlehem. Han var nämligen av Davids hus och ett, för att låta sig inskriva samman med Maria, sin trolovde, som var med barn. Och mens de var där kom tiden då hon skulle föda. Hon födde då sin son, sin förstefödde, svöpte han och la han i en krybbe, för inne i härberget var det icke plats till dem. Nå var det i nabolaget där någon getare som hållt till ute på marken natten igenom för att våka över jorden. Med ett stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste om dem. De blev ytterst förfärdet, men ängeln sa till dem: frykt icke, för jag har en stor glädje att förkynna dere, och den ska bli hela folket till del. Idag är deres frälser född här i Davids by. Det är Messias, Herren. Och detta ska dere ha till tegn. Dere ska finna ett litet barn svøpt og liggende i en krybbe. Og i samme øyeblikk var der hos englen en hel skare fra de himmelske herrer, som sang Guds lov og sa: ære være Gud i det høye, og fred på jorden, blant alle dem hans nåde hviler over. Slik lyder Herrens ord, lovet være du, Kristus. Så jeg ønsker dere alle en velsignet julehøytid.